Det var någon som sa att världen är upp och ner. Jag tror mer att den är sned. Diagonal, horisontell, vertikal, helt vriden. Ur led, ur balans, ojämlik, orättvis. Många dystra prognoser och tunga besked. Vi rustar för krig, men kallar det fred. Om en fjärils vingslag på en plats någonstans kan påverka oss, sätta allt ur balans, så borde vi inse att vi har en chans. Om vi höjer vår röst tills den får resonans. Några tunga gubbar sa, världen i kaos ska bli bättre plats, mer rättvis och jämlik. Men frågan är, hur kommer vi dit? Medan några lever i överflöd saknar många på jorden vatten och bröd. Barn ska få vara barn, inte makar och mödrar. De ska få vara barn och kunna leka och studera. De har rätt till en framtid att få slippa marschera. Ett liv utan hopp gör en människan hopp. Men ett hopp är inte så svårt att tända. Kanske har vinden redan nu börjat vända. Det finns tecken på det, säger vissa som vet. Nu behöver vi mer kunskap och medvetenhet. Det är dags att vakna. Agera. Reagera. Göra mera. Den globala hälsan är Alice agenda. 8 mål för ett bättre liv. Minska fattigdom, skapa alternativ. År 2015. Klockan tickar. Snart är vi där. 8 mål. Men vad händer sen? Kommer vi att nå fram? Sätta upp dem igen. Ännu högre mål. Vad som helst kan hända. Den globala hälsan är allas agenda.